Om man ska försöka göra en jättelång historia kort, så jag hade ju eget inom gruvindustri. Jag höll på med stålkonstruktioner, svetsrep, underhåll. Jag kom som till ett läge vart jag började känna att nu ger det här mig bara en inkomst. Ingenting mer. Man börjar inse vad man själv ger till det. Alltså man ger bort hela sitt liv. Och där man får tillbaka en inkomst. Då spelar det ingen roll hur stora de inkomsterna är. Jag valde att avsluta en del pågående stora jobb. Sa upp några anställda. Och när jag gjorde det, då fick jag helt plötsligt hela mitt liv tillbaks. Fotot, det blev som någon form av rehabilitering. Jag var ju ute konstant och fotograferade. Jag började publicera enormt mycket material på sociala medier. Och jag hade ingen tanke då på att jag skulle i slutändan då dra igång någonting som jag pysslar med idag. Utan det var bara en rolig grej jag kände jag kan göra över sommaren och bit in på hösten. Sen är det gruvan som gäller. Så började det komma mycket förfrågningar från Mellansverige, södra Sverige, från utlandet. How I met him, it's quite easy, through Instagram. He has most beautiful photos of wildlife and the landscapes here in Swedish Lapland. Hej, vi är på väg upp till norra delen av Sverige med vår familj. Vart kan man parkera bilen? Vart kan man bo? Hur långt är det att gå till det här vattenfallet? Jag svarar ju på så mycket bara han. Man skickar GPS-koordinater, man försökte hjälpa på traven vart de kan finna boende och logi. Det var roligt och man kände att det var uppskattat. It's like he opens the door to his house or his backyard. And you notice that he's just in love with his surroundings as well. And he's very proud to be living here. And that's also what he wants to show, I think, with his photography. Jag började med det där under hösten. Och före första snön kom så var kalenderns alla dagar där vintern var fullbokad. I think we've met him to go out with him 3 or 4 times. He knows in his head what he wants to do or what he wants to see, and he goes after it, and that's what I find really inspiring. Så ingenting är för bestämt. När de kommer hit, oavsett väder, oavsett vad som inträffar, så när de åker hem så har de alltid fått maximalt ut från både alltså nedlagd tid och nedlagda pengar. Vet, vi kan ju ha planerat att vi ska åka till Ritsa, men vädret är katastrof. Ja, men hipp så hamnar vi i Orenjarka eller i Nikkaluokta, så då kan ju vara så flexibel. He knows this area so well. That's what makes it special to go out with him, because he's been here since he was a child. Ja, jag är ju född i april. Och första bilden som finns på mig när jag är med min mor och far i Ritsen, den är ju från maj. Så jag var nog inte mer än en månad, en och en halv, när jag var i Ritsen första gången. Det finns ingen möjlighet att bygga någonting dit eller hyra någonting där. Så det är ju husvagn som gäller på husvagnskampen. Så husvagnen tillsammans med en liten förstuga som står intill den, det utgör ju själva baslägret, alltså när man utgår från Ritsen. Det är som att det är där man hör hemma. If we go hiking, we can decide everything on our own and we're perfectly comfortable. But drop us here in Ritsem in -30, -35 with a snowmobile, then there are all these questions that will pop up, like, hey, what happens if we get stuck on a snowmobile? How far should we go? Happens if the weather turns out, we're in a whiteout, if you're with him, of course. He's this big mountain himself, and you know, he has all this knowledge, he will take care of you. So it's not just the photography part. När vädret är riktigt bra, då är det ju faktiskt bara att vara. Så då kan ju vem som helst åka ut. Men vädret slår ju om så extremt fort. Och har du då gett dig ut utan att veta vad du har gett dig in på? Alltså det kan ju förenas med livsfara på en gång.
Och drar det då ihop sig så det blir alltså extremt dålig sikt. Så då chansar man inte. Det kan gå så illa, utan då söker man istället skydd i närmstuga som finns. Det finns ju sådana nöjdstugor på fjällen, det finns STF-stugor på fjällen. Jag menar, fara dit och sitta och dricka en kopp kaffe och vänta ut väder, det är också en upplevelse i sig. They will try to chase the most beautiful light, the most beautiful conditions, and that's not something that you pay attention to that much as a non-photographer. But the more you go out like that, the more you start paying attention yourself also to the weather, the impact of the light on your surroundings and how everything looks different. It's a much slower approach to experiencing the nature around you. Even if you're not taking photos yourself, you start to notice things more, and I think that's very valuable. Det jag brinner för allra mest, det är att fota djur i ett landskap. Alltså man fotar på ett sätt som man tänker landskap. Det måste finnas någonting där, någon snygga linje som linjerar upp på något speciellt sätt. Och sen finns det ett djur i den bilden som en ingrediens. He has like a special sixth sense to know where to find these beautiful species. Men jag gillar ju även att fota djurporträtt, vart du inte tänker på bakgrund och landskap överhuvudtaget, utan det gäller att få ett snyggt porträtt på djur, för det ger ju en, alltså det ger en olika saker och båda är lika intressant. Under de här, det är ju nu 4 år jag har tuffat på, så det är i princip, alltså det är så nära 100% av alla gäster som har varit här som det är helt fantastiska människor. Jag kan inte förstå nästan hur det är möjligt. Men jag tror det kan ha att göra med att man reser norrut, man reser någonstans vart det är kallt, det är lite mörkt, det är inte helt busenkelt. Så de flesta som kommer, de har ju en jäkla positiv inställning, de har en positiv attityd. Och få vara ute och uppleva deras första som möte med norrsken och deras första möte med naturen vi har här och få vara delaktig i den. Det blir som att jag ser det på nytt genom deras ögon. Alltså den lyckan och den glädjen som finns där i de stunderna, det kan man ju aldrig någonsin få i ett lönekuvert. Och det är också en sån sak som gör att man känner att wow, det är det här jag ska hålla på med. Allt annat är oviktigt.